Här lägger Silvia drottningrollen åt sidan och bara är mormor. Vi är vana att se Silvia i sitt ämbete som drottning, men under torsdagskvällen släpper hon loss och bara är mormor. I 48 år har drottning Silvia arbetat vid kungens sida och tagit sig an ämbetet med en oerhörd elegans och värme. Ja, det är svårt att tänka sig en bättre parhäst till vår kung. Och utöver att representera Sverige tillsammans har de också byggt upp en, numera väldigt stor, familj. Totalt har kungaparet 8 barnbarn ihop som förgyller deras liv. Det fick vi se i första hand under torsdagskvällen där Silvia la drottningrollen åt sidan för en stund och bara var mormor. Kungafamiljens konsertkväll under privata semestern. Kungafamiljens privata semester har nu officiellt börjat, vilket innebär att kungaparet bytte ut Drottningholms slott mot Solidens slott. Här är de omgivna av hela sin familj som bor i olika hus i närheten av slottet, och man kan tänka sig att det är full ös när alla 8 barnbarn i åldrarna 3-12 samlas. Särskilt som det finns flera möjligheter till livemusik. Både Solidens sessions vid Kaffetorpet och Borgholms slottsruin bjuder på konserter under sommaren. Under torsdagskvällen var det ingen mindre än Molly Sandén som satte slottsruinen i gungning, och det blev en redig kunglig uppslutning. Närmare bestämt var kungaparet, kronprinsessfamiljen, prinsparet, prins Alexander, prins Gabriel, prinsessan Madeleine och hennes döttrar prinsessan Leonor och prinsessan Adrienne på plats. Underbara ögonblicket mellan Silvia och Estelle. Kvällen bjöd på många hjärtevärmande ögonblick, som kärleksgester mellan Victoria och Daniel, dans från Sofia och underbara bilder på Silvia med barnbarnet Estelle. Det är ingen hemlighet att Silvia och Estelle har en mycket nära relation. Det har vi blivit varse om igen och igen, som när Silvia sa så här i fjolårets Kungahuset-dokumentär. Hon är en väldigt spännande liten dam. Hon är nyfiken. Hon är söt, rar. Stort hjärta, värme, men klok också. Så det är en underbar blandning. Vi har också sett hur Silvia och Estelle tyr sig till varandra när de befinner sig i det kungliga strålkastarljuset, men under torsdagen fick vi alltså se en mycket privat sida, direkt från deras gemensamma långledighet på Soliden. Bilderna talar sitt tydliga språk. Silvia är en underbar och närvarande mormor, med så mycket kärlek för sitt älskade barnbarn, Estelle.